Vid den tiden utfärdade statsminister Sanna Marin en förordning om att hela Finland skulle coronatesta. Ser du vad det står? Va? Det står att du måste åka till Åland och coronatesta. Måste vi åka till Åland och coronatesta? Ja, vi har ju kommit igång så bra med studierna här i Helsingfors. Det var den första coronatestningen och den hölls när Sauli Niinistö var president i Finland. Alla gick då för att coronatesta sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Helsingfors i Nyland ner till Åland, till metropolen Godby, för att coronatesta sig tillsammans med Maria, sin trolovare. Ja. Lejon att vi måste hoppa sen hit. Ja, verkligen. Jag hörde att alltså, det blir bara, det är bara Grace som går nu, va? Tror jag. Eller visst är det... blåsa ganska hårt. Ja, jag tror att det ska blåsa ganska hårt, alltså. Ja, vi får se hur det vi går. Vi går till Stockholm. Ja, men vi sticker då. Ja. Yes, Grace går. Ja, vi går in. Extra insatt nyhetssändning. Grace har just gått på grund. Många ungdomar som har coronatestat sig tvingas nu återvända till Åland. Nu över till familjereporter William. God kväll. Marta, 94 år, har fått en ny ugn. Oj, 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 alltså vilken otur. Här kan ni inte se det, alltså, jag tror att det här skulle kunna sätta. Ja. Blåser, vad gjorde du? Alltså det blåste väldigt många sekunder, ja. I alla fall. Och tänk att Grace gick på grund just idag. Ja. Ja men du, vi måste ju försöka hitta någon plats att sova här nu då i Mariehamn. Ja, fast det är inte förtjänt ut, eller? Ja. Jo, alla bussar till Godby har ju gått, så vi kan inte sova hos mina föräldrar heller. Ja, men vi ser väl om vi hittar något. Välkommen till Vigina Hotell! Varför vill ni ha? Någonstans att sova. Någonstans att sova, ja. Tyvärr, alltså, vi är fullbokat hela liksom, dagen. Så ja, ni får det så annanstans. Men alltså, men vad heter det? Jaha, så du har inget alltså? Nej, sorry alltså. Men... alltså du har inget? Men nej. Vad ska vi då ta oss till? En ficka helt full med pengar. Ingenstans att jag har ju ett garage. Du har ett garage? Ja, premium såklart. Premium garage? För det bästa, alltså. Ja, just men, det kostar ju bara, alltså jag är som, så givmild så får du det för bara 100 euro för natt. 100 euro, vi ska säga 40, 80, ja det blir... ja men det var jämnt det där. Ja, men, ja, det var jämnt det där. Den här vägen kom. Ja, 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 ärligt. Ja men alltså det där löste sig väldigt bra. Ja, lyxpremium garage. Ja. Kan vi säkert göra på Facebook. Medan det befann sig i receptionistens garage kom en gåva från Gud som skulle bli till räddning för hela världen. Oj, det skulle vara gott med lite vatten nu. Och men just ja, det, jag har en ansiktsmask. Alltså det, alltså det, ah. Ja, oj. Ah. Nej, vad är det där? Ett C19 vaccin. Kom igen, corona, vad är det? C19 vaccin. Och det är glutenfritt. Nej, men vänta, okej, okay, men vet du vad? Får jag testa det? Ja. Ja, ah, ja. Oj. Ja, men underbart alltså. Puh, jag hoppas att vad heter det, man kunde ta det även som nötallergiker. Och nu kan jag dricka vatten! Wow! Skål på det! Alltså. Skål på det! Skål på det. I Helsingfors satt några åldringar i tv-soffan. Då stod en Yles-reporter i tv-rutan och det greps av stor förfäran. Men reportern sa det till den. Var inte rädda! Jag bär bud till er om en stor glädje, en glädje för hela folket. Idag har ett vaccin upptäckts åt er på Åland. Vaccinet mot covid-19 som vi alla väntat på. Ni ska finna en coronados som är färdigt att ges åt er på Åland. Och i tv-soffan i Helsingfors var två gamla gubbar i riskgruppen som prisade Gud för vaccinet. Wow! Wow!
Aran hoj hejden. Oh. Äntligen vaccin på Åland. Inga sjukdomar mera. Jag är i riskgruppen, men nu ska jag gräva många år. När nyhetsprogrammet var över sade de gamla gubbarna till varandra. Låt oss fara till Åland och vaccinera oss. Ja, vi går. Vi åker Viking Amorella på grund av att Grace har gått på grund. Vi åker. Tack. Och så skyndade de iväg. Och så skyndade de iväg. Vem skulle kunna besöka vårt garage? Hej! Hej, Sal! Hej! Vi kommer från Helsingfors. Ja. Och vi har hört att ni har hittat vaccination. Ja, det stämmer! Det har spridit sig så långt! Jaså. Jaha, vem har berättat det? Ja, vi har hört det från BBC och från TV. Från TV. Ja, just det. Jo. Gud gav oss ett vaccin när vi var här i garaget. Så det, vi har det här i kylskåpet nu. Ja. Så att, ja, skulle ni vilja ha vaccin eller? Ja, vi vill gärna ha det. Okej, ja men, kom in då. Men ni måste tvätta händerna. Ni kommer ju från Helsingfors. Jo. Ja. Så att, där kan vi tvätta händerna. Där kan ni hålla in. Ja, absolut. Jag orkar inte. Ja. Man ska egentligen tvätta minst 20 sekunder, men du kan få ett undantag. Ja, jag tar det. Ska jag resan hit gick bättre än vår. Alltså, berätta, vill du berätta vad som händer om vi skulle resa hit? Vi körde på grund, eller inte vi förstås, utan han som körde för... Ja, Grace alltså. Grace. Och så vad heter det, så fick vi, så släppte han in oss hit i garaget. Ja, men nu ska vi få vaccin då. Ja, såklart. Här, här. Du ser, du tänkt på alla. Ja, glutenfritt. Jo. Tyvärr har vi ännu inte utvecklat någon, alltså det kan innehålla spår av nötter, så... Sorry, Willi. Så det kan, så kan det gå. Det är nog bara... Ja! Oh, vi fick en... Härligt. Tack Jesus. Sprid ordet. Eller Gud, tack Gud. Amen. Ja. Vi ska gå och berätta till andra att Jesus finns. Ja, vaccin finns. Ja, berätta att vaccin finns. Amen. Ja. Och precis som vaccinet kommer rädda oss från coronaviruset, så kommer Jesus rädda oss från synden och lova oss evigt liv i himmelen. Från oss alla på Åland. Wow! Oj! Så önskar vi en riktigt god jul!